I den här videon kommer jag gå igenom 15 sjuka fakta om McDonalds Donken. Och jag kan lova, efter att ha sett den här videon kommer du sitta där så här. Va? Men som ni kanske minns från min förra video, där jag tävlade ut den här helt unika Gordon-tröjan som inte ens går att köpa i min merch shop. Och nu var den väldigt skitig, men det skiter vi i, för den, jag har korat en vinnare till den i alla fall. Och vinnaren kommer få ett DM av mig på Instagram idag. Så håll utkik på Instagram, kanske det är just du som har vunnit den här tishan. Och dessutom idag kommer jag skicka hem lite merch till ännu en av er underbara prenumeranter. Och allt du behöver göra för att vinna här är att prenumerera, slå på notisklockan och följa mig på Instagram, den har vi där uppe. Samt även lämna en liten like på den här videon. Så kan du, ja, du hörde rätt, just du, vinna merch av mig. Om du inte vill vinna merch av mig så kan du, om du prenumererat och slagit på notisklockan, vinna en shoutout som jag alltid ger i slutet av mina videor. Så nej, inte fy skam det heller alltså. Men nu är det färdigt snackat. Rulla jingen! Gordon är en helt vanlig kille, men han har en YouTube-kanal. Så sätt dig till rätta där hemma, för här kommer Gordon the Bone. Gordon the Bone. Det här är Gordon the Bone. Gordon the Bone. Och jag ska börja hela den här videon med fakta om hur just du kan äta gratis på McDonald's. För visste du att Bill Gates, världens rikaste man, äter gratis på McDonald's? Inte fan kanske behöver eller så, han har ju nog tillräckligt med para. Men det finns guldkort på McDonald's, som du har ett för att käka hur många jäkla cheeseburgare du vill gratis. Men då kanske du undrar, men Gordon, hur får jag ett sånt där guldkort då? Jo, det ska jag berätta. För allt du behöver göra för att få ett sånt här guldkort är att vara antingen askänd eller ha gjort något bra för kedjan. Så det är fint. Visste du att McDonald's till en början inte sålde hamburgare, utan de sålde... Vadå? Rätt svar är varmkorv. Nej, mina älskade korvar! Yeah! Ja, nu har vi korv hela gången. Donken började som en korvmoj på 1930-talet, och sen när det började rulla på för businessen, då satsade man på hamburgers istället. Och jag kom bara på en sån här sjuk konspirationsteori jag måste berätta om McDonald's. För er som inte hört det, finns det en teori om att McDonald's logga, ni vet det här stora M-et, egentligen inte är ett M. Utan det finns en teori om att McDonald's genom freudiansk psykologi vill få våra hjärnor att koppla det här M-et till ett par bröst. Och till den tid när vi ammade och älskade bröst. Vilket i och för sig många som gör även idag. Så alltså, genom freudiansk psykologi vill de få det här M-et att likna ett par bröst, så våra hjärnor ska gå igång och börja tänka på mat så vi blir hungriga och äter på McDonald's. Bröst! Mjölk! Mat! Gordon hungrig! Gordon mat! Visste du att enligt Fast Food Nation, the dark side of the all, American meat, så är det fler som vet vad McDonald's M står för än det heliga korset. Och nu mina damer och herrar! Och ni utan kön. Ska ni föra något riktigt sjukt? För visste du att McDonald's har en egen version av Idol som heter The Voice of McDonald's? Det är alla 1,8 miljoner som är anställda av Donken får vara med och tävla. Och bara en står kvar som vinnare. Eller ja, 203 får ju också ett pris, men i alla fall. Men det går alltså till som Idol, bara det att bara de som är anställda på Donken får vara med i den här tävlingen. Och vinnaren vinner 25 000 dollares. Och här har vi vinnaren från år 2014, Lucy och Spezia, från de colombianska skogarna. Och här har vi ett litet klipp när hon sjunger.
Visste du? Och alltså det här fick mig helt mindblown. Men visste du att chicken nuggets alltid kommer i fyra exakt likadana former? Alltså de kan bara se ut på fyra olika sätt. Jag har i alla fall alltid trott att alla sett olika, men det kanske bara jag som är född i farsten eller något. Och alla de här fyra olika formerna har varsitt namn. Vi har bone och bell och boot och ball. Så kolla på det här nästa gång du käkar chicken nuggets. Det ska i alla fall jag göra. Du känner säkert igen den asläskiga vampyrclownen Ronald McDonald, som hemsökt mig många gånger i mina drömmar. Alltså på ett dåligt sätt. Men visst du att eftersom japaner ofta har svårt att uttala R-ljud, så heter han, eller hen, jag vet inte vilken kön en clown var. Alla clowner har en fri vilja och egna åsikter, så det är bara att respektera. Men i alla fall, därför heter Ronald McDonald i Japan Donald McDonald. Det är lite kul. Okay, now I've seen the many people watching my videos in other countries. Sweden, not Sweden. So I have to talk in one point in engelska. Did you knowing that? Nej, det funkar inte. Visste du att var 14:e timme så öppnar ett nytt McDonalds? Så där öppnar ett nytt McDonalds. Nu öppnar ett nytt McDonalds. Och där är till. Totally crazy! Och nu, den sämst säljande produkten i McDonalds historia går till... Krumvirvel, tack! Hula-burgaren! Då kanske du undrar... Vad är en hula-burgare för något? Jo, tänk dig en hamburgare. Men istället för kött... Så har en stor jäkla ananas där. Och då kanske du undrar, varför i hela friden har man en stor jäkla ananas i hamburgaren? Jo, det ska jag svara dig. Det var till för de katoliker som inte fick äta kött. Men ananas? Really? Om du vill se fakta nummer 9. Så har du kommit helt rätt, för det är exakt det vi ska göra nu. För visste du att mängden fett är högre i McDonalds Caesarsallad än i deras hamburgare? Alltså, what? Men! Dock är det mer kalorier i hamburgarna, men vem bryr sig? YOLO! Glöm B, glöm Toys R Us och glöm allt du tidigare trott du vet om McDonalds. För visste du att McDonalds är den största leksaksdistributören av alla? Och det här är tack vare alla leksaker som ges ut i deras Happy Meal. Jag kom på en idé på... När är det? 11 april, nej 1 april, när man ska lura folk. Då kan vi... Och det är inte kul om McDonalds då gjorde en så här meny som hette Sad Meal. Och istället för så här leksaker och sånt i den här lilla lådan så får man ingen leksak och ingen hamburg. Alltså lådan är tom, alltså man får en tom låda. Jäkla prank! Det här var bara en liten idé jag fick. 11 april, då kör vi McDonalds. 1 april. I the United States of America så finns det 14 300 McDonalds-restauranger. Det är ganska mycket, om man säger det så. Och om du någon gång skulle vara i America och bli sugen på lite donkenburgare så behöver du aldrig vara orolig. För vart du än är i hela USA så är du aldrig längre än 18,5 kilometer ifrån ett McDonalds. Du kanske har hört talas om drive-thru. Men visste du att i Sverige, i Sälen, i Lindvallen, i en skidbacke, i snön, så finns det faktiskt en ski-thru. Och här kan du alltså glida förbi på dina skidor och köpa lite donken, om du nu känner för det. Och det är enda stället i hela jorden som har ett ski-thru. Så det är fint det. Ja. Who's that Pokémon? Pomfrit. Okej, nu ska ni få reda på ett helt sjukt världsrekord. Donald A. Don Gorske från Wisconsin älskar hamburgare. Nästan lite för mycket faktiskt. Fan, han har nämligen världsrekordet i flest ätna Big Mac-burgare någonsin. Och då kanske du undrar hur många Big Macs den här Don Gorske har tryckt i sig i sina dagar. Oh, det ska jag svara dig. Ända sedan den 17 maj 1972 har den här jäken tryckt i sig inte mindre än 28 788! Okej.
Big Mac-burgare, vilket är ganska mycket. Och han räknar nu år 2018 med att uppnå sin högsta dröm och äta 30 000 Big Mac-burgare. Och nu, nummer 15. En dag fick journalisten Erik Schlosser idén om att ta reda på hur många amerikaner som jobbar på McDonald's. Och det gjorde han inte. Tack för mig, jag heter Gordon. Kul att du tittade. Jo, jag skojar. Han kom fram till att en av 8 amerikanare har jobbat på McDonald's. Vilket är helt galet ju. Ja, det är riktigt galet. Och det var alltså 15 sjuka fakta om McDonald's. Och gillar du den här videon, glöm inte att prenumerera. Slå på notisklockan och lämna en liten like på den här videon. Så missar du inte fler videos om den här, så se att ni gillar den här videon och kanske vill ha en del 2. Och veckans vinnare i shoutout-tävlingen, ingen mindre! Agnes Persson. Och vill du ha en shoutout i nästa video, allt du behöver göra som sagt bara prenumerera, slå på notisklockan och lämna en liten like! Och följ mig på Instagram när jag är där uppe. Och apropå Instagram, ni är ta mig tusan de bästa prenumeranterna som går att ha. Jag bad er förra här videon och kommentera på min senaste Instagram-bild att jag skulle flytta till Kina. Och ni ska veta hur många av min familj och mina vänner som har hört av sig och undrar varför jag inte berättat att jag ska flytta till Kina om det här är på riktigt. Till exempel min mamma som ni kan se här. Så, nu har jag en ny prank i det. Kan du inte efter den här videon gå in på min senaste Instagram-bild och kommentera: gud vad kul att du ska vara med i Bonde söker fru nästa år, Oskar. Då ska vi se hur många som går på det den här gången. Men i alla fall, vill du ha en shoutout till nästa video ska du också svara rätt på den här frågan: hur ofta öppnar ett nytt McDonald's? Och jag har hört att om du inte prenumererar så kommer Donald McDonald att hemsöka dig. Då får du ha det riktigt bra. Då ses vi i nästa video.